Julefriden är över och det är dags att gå in i mellandagshockeyn. Precis bakom mig så har LHCs SHL-lag gjort färdigt de sista träningsförberedelserna inför morgondagens hemmamatch mot Färjestad som vi drar igång klockan 15:15. Det här är Klubben Inifrån med senaste nytt inför morgondagens hemmamatch. Med 24 poäng på 28 matcher så är Marcus Ljung LHCs poängbästa spelare under höstsäsongen. Så här säger Marcus om att kliva in i mellandagshockeyn med start mot Färjestad. Det gäller att vara noggrann med pucken, vad man gör där ute. Sen är det ju såklart tre viktiga poäng. Vi är närvarande i tabellen så att det kommer bli en jämn match. Just det, att det är nian mot tian i tabellen. Vi lite grann ligger och jagar dem. Vad tror du det kommer bidra till matchbilden? Nej, men det vet vi alla om. Att det är en ny match och det är en jämn match. Och det är viktiga poäng vi spelar om. Men jag tror att fokus på sig själv kommer ligga mest imorgon. När vi inte spelar på ett tag. Så att vara förberedd för i matchen. Som du säger, det har gått 2 veckor sedan vi spelade match senast. En fantastiskt trevlig kväll i Örebro då. Imorgon väntar förhoppningsvis en trevlig kväll här i Saab Arena. Men just under den här 2-veckorsperioden när man någonstans bara går och väntar på att få spela. Hur tar man sig igenom en sån lång period av uppehåll? Ja, alltså det blir mycket träning. Träna på saker man behöver träna på. Träna på saker man är bra på. Så att det blir mycket träning och vila liksom. Så att... Nej men jag tror att någonstans att första 10 blir ganska viktiga imorgon, att komma in i det och vara noggrann. Hur gör man då för att komma in i matchpulsen? Försöker man göra den sista träningen innan matchen mer matchlik eller hur resonerar man? Ja, nej men alltså, det är bara att sätta igång från första början. Vi tränar bra här nu och sen hinner vi få 20 minuter i oss innan imorgon. Så att ja, mentalt förbereda sig. Man kanske inte är där man vill vara toppformsmässigt, men det är liksom inget man kan skylla på. Det är när pucken släpps så kör vi liksom. Kristoffer Ehn, det är ett av höstens stora utropstecken och har under sin tid i LHC fått en mer framskjuten roll i laget än vad han har haft under de senaste säsongerna. Så här säger Kristoffer om hur det var att vara tillbaka i träning efter några dagars julledigt. Nej, men kul att vara tillbaka med killarna och haft en bra jul och tjata lite om det och så komma ut och träna igen, så det var skönt. Vad skulle du säga att fokus var under den här stunden som ni var på idag? Nej, men mest att starta upp kropparna och knopparna igen tycker jag. Man blir lite ringrostig av att sitta still lite 2-3 dagar sådär, så skönt att svettas ur det och så har vi en morning skate imorgon då, och så redo för matchen. Jesper Pettersson står och håller på med sin klubba här. Hur tyckte du Jeppe såg ut på träningen? Ja, så fin ut. Men även om man ska vara snällheten har väl gått ur han över julen här. Han är tillbaka som vanligt. Så ja, det blir brottas med. Matchen imorgon då, Färjestad. Vad kommer det att krävas? Nej, men jag tror att inställningen till matchen blir att hålla enkelt i början och spela noggrant med pucken. Jag vet att det blir lite ovant och lite rostigt för många och jag tror att kan vi göra en bra match utan pucken och spela bra försvarsspel så kan vi nog locka in dem i och testa något för mycket och vara lite slarviga här och där. Så jag tror noggrannheten blir viktig. Så det blir kul att komma in och spela match igen? Ja, det har ju varit ett tag sedan nu så det blir kul att komma igång igen och ja, ta 3 poäng. Daniel Ljungman och Elliot Ekmark är inte tillgängliga för spel där de är iväg på junior-VM. Läget i laget i övrigt, ja, det meddelar Claes Östman efter träningen. Läget är bra, vi har alla tillgängliga som vi ska ha. Det är Gibbon som fortfarande strular med foten, men annars så har vi alla att tillgå. Så ett glatt gäng här, lite julrunda om magen, men formen är på väg.